Sedan då har jag slutligen den uppgiften. Jag tar och sätter på gemensamt bråksträck 5x. Det är detsamma som 5x genom 1. Så det gemensamma bråkstrecket och gemensamma bråket ser ut så här. 5 stycken x parentes. 2x minus 3. Och så sen 1 multiplicerat med 2x blir 2 stycken x. Här så ser jag att jag har ett x som faktor här i täljaren och ett X som faktor i nämnaren så de går att ta bort. Så kvar blir då 5 delat med 2. Så där där har jag mitt svar. Om man vill så kan man ju naturligtvis multiplicera in femman. 5 fem multiplicerat med 2 X det blir 10 X Subtraherat med 15 genom 2. Jag tror det här är det svar som står i facit men jag skulle tycka att det här är ett minst lika bra svar. Sådär.